Nu är det dags att hylla en tridente som har förtjänat det. Och ni vet vem som brukar hylla. Han heter Lorenzo Medici. Tre spelare. En dröm. En dröm som napolitanerna aldrig vill vakna upp ur. En dröm sammanvävd av en fantastisk fotbollstrio. Ibland känns de nästan overkliga, som superhjältar. Tillsammans är de tre tenorerna fruktar av alla. Il Matador, Edison Cavani. Han skjuter innan någon hinner tänka. Han spränger försvaren med sin styrka och vighet. Han gör mål på alla sätt. Marek Hamsik, slovaken med det smekande tillslaget på bollen. Mannen som alltid dyker upp i rätt lägen när man vänder ryggen till. Il Pocho, Ezequiel och Lavezzi, den mest älskade. Med sin balans och teknik skapar han kaos för sina motståndare. Han är lagets syre och han äger ljusets hastighet. En trio som blåst liv i en sovande jätte. Som gett hopp till en hel stad. Som fått São Paulo att återkoka som en vulkan. Tre spelare. En. Glöm.